Nej men tjenare alla youtubare i Sverige och välkomna tillbaka till en Call of Duty Black Ops 2 video. Jag hoppar kanske direkt in i en match. Och jag tänkte bara säga, jag har precis gjort ett Twitch-konto för att kunna se folk som livestreamar. Och det är så att jag kanske ska börja livestreama även om jag bara har en skärm på min data, du vet. Jag får inte plats för jag har så lite eller jag får plats men jag vet inte vart jag ska ha mitt PS3 då. Och jag tänkte köra lite custom games. Sätta boots. De ska vara 9, vi ska vara 7 kan de vara. Vi kör på enkel. D-rolls. Ultimated. Score limit. Ultimated. Spawn settings. Så, och sen health 70. Och det här är så att jag tycker om Black Ops 2 om ni inte har märkt det. Jag tycker jättemycket om Black Ops 2. Men det ska vi inte prata om. Vi ska prata om hur jag ville, alltså vad som fick mig att köpa det här. Alltså det som fick mig att köpa det här är att jag var inne på GameStop för jag skulle köpa ett spel. Och då fick jag den här tanken bara, jag borde köpa ett spel. För jag brukar gå in dit och kolla lite för jag bor exakt typ, alltså jag bor nära den. Jag brukar gå dit, jag åker bussen, jag brukar gå och käka McDonalds sen med mina kompisar. Jag brukar inte det, sällan vi gör det. Men när vi gör det brukar vi gå in på GameStop. Jag bara, grabbar, ska vi köpa lite spel? För alla hade typ så här, alla hade med sig jättemycket pengar. Så jag tänkte vi går och köper ett spel. Jag köpte det här spelet på datan. Det gjorde de också, så det blir jävligt kul om de vill köra någon gång. För du vet, vi tränar ju och vi åker ju buss varje dag in till stan. Så det blir kanske lite smart att göra allting på en gång. Okej, vi kör här med det här vapnet. Och om gör det så. Okej, då kör vi. Alltså jag är sämst på det här. Jag borde lära mig sikta. Är du seriös? Vad kör han med för vapen? Det är faktiskt min favoritklass. Så det går mycket bättre för mig med den här. Om jag inte dör. Åh nej, jag var så nära. Jag fick dubbel. Vänta, jag ska fixa lite skärm bara. Lite där. Nej. Nu fixade jag inte det. Så. Bra att du dödade han. Tack. Hello. Och senare idag runt 11 har jag träning. Och videon kanske kommer ut 11. Jag vet aldrig vilken dag jag laddar upp den. Men den ska komma upp idag. Idag som är idag och dagen som den kommer ut, då kommer videon ut. Om ni fattar. Jag säger idag för alltså jag laddar upp en video, jag vet inte vilken dag den kommer ut, så jag säger idag. Då
är det som att... Oha, jag slösade ett helt ammunition på honom. Jag måste lära mig sikta. Det känns så stressigt att sikta. Så jag brukar oftast inte göra det. Du försökte knifea mig, va? Mer än... Jag vet inte hur länge videon kan vara. Jag kanske sitter och spelar tills jag ska åka till träningen. Den börjar 10:15 och slutar jag tror 11:30. Nej, den börjar 11:15. Så vi brukar åka. Fast idag ska inte mina kompisar gå för ingen är i Sverige. Jag är den enda Al-Qaida. Eller de är i Sverige, men alltså alla är så här i Göteborg och sånt. Men det ska vi inte bry oss nu om. Nu ska vi bry oss om lite PC-gaming. Jävlar. Jävlar! Det var två pers. Jävlar! Där kommer en till. Men hjälp till lite. Vad är det för lagkamrat? Sämsta lagkamraten. Han hjälper inte ens till. En lagkamrat som inte hjälper till, ja. Bä. Vad gör han? Vilka nubar? Okej, de kanske dödar mig. Vad gör du? Sluta med det där. Jag har dödat dem 23 gånger. Och de har dödat alla sammanlagt. Men jävlar! Ja. Alltså, det här är bra träning för mig, men det är inte bra att jag kör på lätt. Jävlar. Alltså, förlåt att jag spär, men alltså det här blir så jävla läskigt. Precis när jag skulle knifea. Det var min knife. Oj. De flesta när de kör Minecraft, de filmar genom Screencast-O-Matic. Det tycker jag inte är bra. När man ska köra Minecraft, filma genom Bandicam eller någonting som jag. Oj, vad många gånger jag skjuter. We are back to my channel.
Snart tar videon slut. Fick jag double? Titta bakom dig. Dåliga spelare. Så dåliga. De flesta, de säger att de spelar online. Om ni inte har märkt det så avslutar de videon alltid när de... eller då är det oftast att de lever matchen, de flesta. Eftersom, de kör mot boots. Som jag kör mot. Men nu, ni vet ju att jag kör mot boots, så det är ingenting att ljuga. Och jag tänker aldrig ljuga för er på YouTube. För att jag vill ta det här seriöst. Och jag vill liksom... Jag gillar inte att ljuga för det första. Som ni ser, jag fick en lightning strike. Jag fick typ multikill. Är han här bakom eller vad är han? Och då tror han att jag gick bak. Okej, det där var lite efterblivet. Okej. För genom Screencast-O-Matic som jag filmar med just nu kanske det laggar lite. Så då kan en video bara vara 15 minuter. Men jag tycker faktiskt det är en ganska bra, maxtid för en video. För de flesta orkar inte se mer typ såhär Call of Duty mer än en timme. Okej, man kanske byter video och sånt, men jag tycker det är lite jobbigt att sitta och titta på en video i en timme. Sen är det Black eller så Call of Duty. Hellre att det är, att det är någon film, Mr. Bean eller någonting. Scary Movie eller något. Ja, där fick jag multi. Alltså jag tycker om Black Ops 2. Som på PS3, jag är riktigt grym där. Fast på PC, jag är inte så van med det, så jag är värsta dåliga. Alltså jag menar, jag är bra men inte jättebra. Jag är nybörjarbra, fattar du? Fattar ni? Sen nybörjarbra, det är så här att man har precis börjat och man är lite bra. Om ni förstår. Och jag tror inte videon kommer vara en kvart, kanske lite mindre, men då ses vi i nästa video. Och ni får se killcammen om ni hinner. Och ja, det var jag som fick killcammen. Och granaten sprängs. Jag fick han. Och det var allt för den här gången. Så ses vi antagligen i nästa video. Och det är som fortsätter serien. Det här är del 5. Eller del 6. Del 5 eller del 6. Jag är inte helt säker, men vi ses antagligen i nästa video. Och då tänker jag säga till er hej då.